Kanske det som är mest pengar. Det är det. Det är Emil. 100%. Emil 100% är det. Jag kan ta det. Låt oss inte se vad som skedde förra Trip Thursday. Vem brukar mest tid på sociala medier? Vilket var ärlig. Jag vill vara ärlig bro. Micke, du lägger ut Insta-story varje dag, man. Come on bro. Okej, grej. Jag kan ta det. Det är det, exakt. Okej, grej. Vem gör mest hus av er? Nej, nej. Det är Micke. Emil, stopp. Emil, please. Emil, please. Var ärlig nu. Var ärlig nu. Emil, var ärlig nu. Har bara mått till alla mig? Micke, Emil, no. Emil, please. Var ärlig nu. Var ärlig. Var ärlig. Emil, du kan inte ta det. Jag säger det. Micke, du är så fett i rota. Det är helt lott till mig. Ass. Och bo i samma hus som där. Wow. Nej men, jag tar den. Jag tar den. Det är min tur, man. Kan brukar mest tid på frisåret. Det är inte han. Tjej med hela min bror. Vi byter håret ditt då. Byter håret ditt. Hej, kan brukar mest tid på frisåret. Nej, vi blir... Det är ingen av oss. Det är ingen av oss egentligen. Men du brukar mest tid på det här. Vi är ärliga. Så låt oss ha en på den. Kan vi mest romantisk? Kan vi mest romantisk? Jag är väl mest romantisk. Men det är för att du har damen. Nej, det är inte därför. Jag är bara en romantisk person. Han älskar, han bara lov. Färdig, färdig. Kan vi få det längst på julnissen? Jag tror det må vara där. Fordi, fordi, husk. Nei. Jo, hva du skal si? Nær, når. Men jo, skjer det ned. Hørte det julesen? Ja, det var. Når du gikk under bordet. Det er ikke sant. Det er Emil. Ok, er det sant?